Hej på er! Jag heter Falco och är 6 år. Det bästa jag vet är att leka med en boll och jag släpper ogärna den ifrån mig. Här har det kommit en dam från västkusten och hon vill också vara med och leka. Inte jag är med så illa. Man kan vara med bakifrån, men man... Så. Vilken tur att bollen ligger så nära stranden. Nu försöker damen lura ut mig på djupt vatten. När du går till bringan så går han inte längre. Nej. Nu får det vara nog badat för idag. Det är duktigt alltså.